Oh, fan, vi ska göra massa test. Här kom paj. Förvändning? Nej. Det där var inte ens jag. Det där var inte jag. Jag bara höll sådär. Jag höll här. Ja, men den är askänslig. Det är min påse. Bra. BB. Ska vi göra en tvärvändningstest också? Hoppas ingen tar min påse. Ja, den står kvar. Åh, nej. Ja, den åker för långt här. Ja, den gick på gräns. Det var inte alls bra. Men alltså, vi kan inte få igång den. Nej, den gick på gränsbrytan. Så av säkerhetsskäl så kommer den aldrig gå igen. Då måste den baxas manuellt. Ja. Det var inte alls bra. Ja, det är en skyldighet som har sett.